Glimt Sport presenteras i samarbete med Rohums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Skatchers Metallåtervinning. Racketcenter Karlstad. Nu är utomhusbanorna öppna. Och Gräsdalens Däckservice i Karlstad. Golfsäsongen har kommit igång på allvar. På Karlstads golfklubb så finns det mesta som varje golfspelare kan behöva. Glimt Sport har besökt Golf Store i Karlstad och kollat vad som är inne och vad golfaren kan få hjälp med denna säsong. Ja, vi har kommit igång bra. Det är ju maj månad, men det är lite senare än normalt. Så att, men just nu är det full fart och mer därtill. Det är custom fitting, det är ena med det andra. Berätta lite om verksamheten. Ja, var ska vi börja? Alltså en golfsäsong nu för tiden är ju en helårs sysselsättning. Det är, för våran del startar det i mitten på januari. Börjar vi med fitting och utprovningar. Vi öppnar butiken andra veckan i januari. Så att det blir en helårs sysselsättning. Hur är det med spelarna då? Hur går trenderna? Gillar man långa slag eller korta, eller vad är mixen, eller hur är det? Ja, det varierar väldigt en vardag här. Men vi jobbar ju mycket med utprovning, och det är ju, spelarna vill ju bli bättre. De vill slå längre och de vill slå rakare. Och då hjälper vi till med det. Men en spelare, så är det, man tjänar ju mycket på en bra putt till exempel, och bra chip i en putt och sådär, men hur resonerar du ska lägga upp hela spelet då? Nej, men det gäller ju att hitta produkter som, och klubbor som gör det enklare. De allra flesta har ju problem i bollträff, och det går ut på att få bollen i hål på så få antal slag som möjligt. Då kan vi få klubbor som hjälper till och förflytta bollen på ett bra vis, då har man roligare på golfbanan och då tillbringar man mer tid här. Och det är ju som sagt, det är väl, som jag nämnde inledningen här, att det är olika önskemål och så där. Hur börjar du och resonerar man någon som du pratar med? Ja, men först är det viktigt tycker jag att se vilken spelare som man har framför sig. Själva utförandet spelar ingen roll om man är elit eller nybörjare eller medelgolfare, om man har spelat ett år eller 20 år. Vi jobbar lika med alla typer av spelare. Så får man ofta visa upp lite grann hur man gör och lite teknik, och så tar vi fram produkter som passar. Och sen görs de i ordning. Ni kommer ju att stötta på Anders i verkstaden så småningom, så att svårare än så är det egentligen inte. Men ett grundtips då till någon bara som vill börja spela och så där, vad ska man tänka på? Nej, men rätt anpassade klubbor, då pratar vi längd på klubbor, vi pratar antal klubbor, vi pratar sammansättning av klubbor. Så en helhet runt omkring. Sen om vissa väljer att lägga 10 000 eller 3 000, det spelar inte så stor roll, bara klubborna är rätt anpassade. Längden, hur viktig är den för vanligt folk? Ja, den är ju alltid viktig. Men spelar man med för korta klubbor, är det klart att det går ut över svingen så småningom. Så att, ja. Du vill ju kanske framförallt hjälpa dem att ha bollen i spelfältet. Ja, precis. Hjälpa till och göra det lättare. Och sen visa upp, om man får klämma och känna på de nyheter och alternativ som finns. Du har ju en hel del här inne att välja på. Förklara lite vad du har och hur inleder du en sån här tanke? Men vi har alltid genom alla år valt att gå ganska brett med leverantörer. Vi vet av historik att det varierar lite vad som är hett och vad som är bra och vad som är dåligt och vad som är lätt att spela med. Så vi går först och främst på många, många leverantörer. Så det är grundkoncept. Läser man på sociala medier till exempel att det har kommit en nyhet från TaylorMade, ja, men det är klart att man ska kunna testa den här. En nyhet från Callaway, Titleist, Wilson, Cobra, Ping. Vi har väldigt, väldigt många märken. Och vad har du för hjälpmedel då för att fixa det här?
Ja, men vi har ju studion. Det är ju vårt kontor vad det gäller klubbor. Leverantörernas alla demogrejer. Sen har vi Trackman 4 i vårt fall som är det allra senaste. Så nej, vi är väl uppdaterade där. Man kan gå runt hur mycket man vill i shoppen överallt, men det här verkligheten kommer i kapp igen. Det är här det händer och det är här vi syr ihop allting, absolut. Anna Reis, nu är vi på din avdelning här, damavdelningen. Berätta lite om den. Ja, här kan man ju alltid hitta kläder. Och även för icke-golfare, som vi tycker är jätteroligt. Vi säljer ju extremt mycket byxor från olika märken. Och vi har faktiskt så det passar allt ifrån storlek 30 upp till 46. Så vi får mycket beröm just för att vi har kläder även för icke-golfaren och kläder som går att använda utanför banan. Så det är väl det största som egentligen hänt med golfkläder idag, att man använder det överallt. Man kan spela golf i dem och man kan gå ut och dansa i dem kanske. Ja, precis, så är det. Verkligen. Mycket klänningar går. Hur har det förändrats genom åren här? Det har väl gått från traditionellt rutigt och kragar till ärmlöst utan kragar. Klänningar. Numera spelar även de yngre tjejerna i shorts. Och i tights gör de ju. Det såg man ju inte för 2 år sedan komma. Men det har ju hänt mycket sista åren på grund av pandemin. Så att alla börjar spela golf och det är verkligen en sport som passar alla. Favoriter då för dig när det gäller plagg? Ja, goda, sköna, sportiga plagg. Till exempel kjolar med innerbyxor i. Som är jättepoppis. Funkar ju jättebra när man är ute och cyklar eller spelar golf. Det är en storsäljare. Mjuka, sköna brallor. Klassiskt. Gillar jag. Det ska vara bekväma kläder också. Ja, det är, och det är mycket stretch i kläderna jämfört med vad det var med för bara några år sedan. Så det är supermaterial. Plus att det är väldigt mycket återvunnet material, vilket vi är tacksamma för. Ja, Robert, då befinner vi oss i hjärtat utav den här butiken. Ja, nu är vi... Har vi gjort fittingen ute i studion så går vi in hit då. I en perfekt värld så hänger klubban här, men många gånger beställer vi den och då är det så. Ja, och utvecklingen i butiken under de senaste åren då? Ja, men dels har vi ju växt. Vi har fått en större försäljningsyta. Märkena är ju i princip samma till antalet, men lite djupare är vi än vad vi har varit de senaste åren då. Känns det som golfarna när de kommer in och tittar ser på ett annat sätt nu eller har de mer att se? Eller? Framförallt är ju en kund är ju mer påläst. Man vill kika lite grann på klubbhuvud man har läst om. Man vill klamma och känna lite på den nya järnklubban. Så att mer påläst och vill se mer grejer helt enkelt. Och så vill de kanske gå ut och slå ett provslag här ute någonstans? Ja, ja absolut. Och då har vi återigen studion och vill de ha hjälp, ja men boka då. Det har ju varit många som har spelat de här senaste åren och som har börjat spela. Ja, absolut. Det ser vi som jobbar med och bland spelare varje dag. Så att tar vi omsättningen, ja men du är upp ungefär 20% de senaste 2 åren. Så att visst är det många golfare som är igång mot vad det var för 5 år sedan. Och alla vill spela så bra som möjligt. Absolut, det är klart. Ja, Anders, berätta lite grann vad du gör i din verkstad här. Här lagar vi klubbor, vagnar, paraplyhållare, det mesta inom golf. Mm. Försöker vi greja till här. Är det många som vill ha sin klubba förändra lite grann och sådär? Kortningar gör vi dagligen. Och byter grepp, det är en stor grej som vi håller på med. Mm, det är det vanligaste? Absolut. Men den här trenden har ju ökat genom åren. Det är mer av det här nu än vad det var för. Det är ju specialbyggningen som Robban håller på med där ute i studion som har ökat väldigt mycket. Att folk byter grepp och slår av klubbor, det har de gjort i alla tider. Mm. Och då blir det ju lite grann för dig att ta hand om efter att han har varit ute och testat av er då? Ja, då ska det fixas längdmässigt och kanske byta grepp och byta lite vinklar på klubbhuvudena. Så då kommer de in till mig. Och får en god känsla när det går ut igen. Då tror de på det och då spelar de bra. Har man bonussystemet? Berätta lite, ni har ett sådant. Ja, vi jobbar ju med bonussystem. Konkurrensen är ju knivhård och där kommer ju priset in på ett eller annat sätt. Hos oss är alla köp bonusbaserade. Det spelar ingen roll om det är ett verkstadsärende eller om det är en dampiké eller ett golfsätt. Man kan känna sig trygg att man alltid gör en bra affär hos Gåst och Karlstad. Ja, men det är sånt där som har hänt under de senaste åren. Man vill täta till lite.
Ja, och göra det enkelt framför allt. Det ska vara klart och tydligt budskap vad det är som gäller. Och lägger vi till våran service, våran kunskap och helheten, så vet vi att det kommer att bli jättebra för spelaren. Mm, om man är här en del så kanske man har en bonus, man får någonting sen. Ja, men det tickar ju på, så väldigt enkelt satt och lätt för kunder och spelare. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Skatchers Metallåtervinning. Racketcenter Karlstad. Nu är utomhusbanorna öppna. Och Gräsdalens Däckservice i Karlstad.